Välkommen till ett av de sista avsnitten av Studio Ace här nu, i alla fall inför matcher för året. Jag står här med Hans Prytz och Jakob Lindström, en tränare och en spelare. Hur känns det? Det börjar närma sig morgondagen och en avslutande hemmamatch. Det är lite pirrigt, men det känns skönt. Äntligen. Känner du samma sak, att det äntligen är dags? Det är klart att det börjar närma sig och bli dags åtminstone, och det känner vi väl alla. För det är bara två matcher kvar nu, och detta är sista seriematchen hemma i alla fall. Vad går tankarna inför det Karlstad vi möter? Ja, det är nog en svår match. Karlstad har verkligen kommit igång nu på hösten efter en liten taskevår, och det blir nog intressant. De vill nog bygga vidare för nästa år och spela bra i morgon. Så är det båda två äntligen dags att börja avsluta och knyta upp säsongen. Känns det inte som att man skulle vilja förlänga några matcher? Det är klart, det är alltid roligt med matcher, och speciellt om man går bra, men gör vi det vi ska i morgon här så räcker det nog bra så, tror jag. Imorgon, vi hoppas ju på en fantastisk publik som vi har haft hela året, men även väldigt mycket folk imorgon också. Över 4000 hoppas vi i alla fall nå över. Mycket av deras stöd betyder med året, Jakob. Jättemycket. Framförallt när man springer och spelar så är det en extra energi, och man orkar mer, och när de står och skriker, och hela tiden man blir mer pushad och orkar ta det extra löpsteget, så det är jätteviktigt. Hur går tanken när man springer, när man går ut där på plan och ser flaggorna och alltihopa? Ja, man ryser lite, speciellt när man går in till inmarschlåten och det är mycket folk, så man har jättemycket energi också. Alltså, du har ju varit med om både gå in som spelare och ledare inför publiken. Vad är skillnaden? Jag vet inte om det är någon större skillnad. Det känns ju som att vi har ett jättebra stöd och har haft den hela säsongen. Vår publik har verkligen varit en tofte spelare för oss. Vi berörde ju morgondagens match lite grann här. Jakob sa att de har kommit igång lite efter en svacka. Vad mer vet vi om Karlstad? Alltså, vi har bra koll på Karlstad. Vi ska scoutar alla våra motståndare, så jag tror inte vi ska åka ut för några överraskningar imorgon. Som Jakob säger, det är ett bra lag, och givetvis kommer de göra allt för att sätta käppar i hjulet för oss här imorgon. Men vi är bra förberedda, vi vet vad som gäller, så jag är optimistisk. Om vi ska se till förra mötet så ska vi ju vara optimistiska också. Det blir 4-1 då. Vad minns du mest, Jakob? Framförallt planen. Inte så jättebra när man kom dit, men vi gjorde en bra match, tycker jag. En riktigt bra match. Gjorde mål på 3 fasta, om jag inte minns fel. Spelade bra också stundtals, trots underlaget också. Så är vi kanonbra match. Om du fick säga ditt, så skulle du väl säga att vi gjorde mål på 4 fasta? Nej, det gjorde vi kanske inte, men Jakob kommer väl ihåg att han slog in en straff där, även om han är för finkänslig för att säga det. Tyvärr är det alldeles för lätt att komma ihåg Jakobs mål i år, men det ska bli bättre. Ja. Även David Björktid gjorde ju ett fantastiskt vackert frisparksmål då. Absolut. Om du minns det. Och Edman på nytt. Just det. Du nämnde planen var lite dåligt skick i Karlstad, och ni var ute och kollade, eller tog en liten snabb titt utåt i alla fall. Vad tyckte ni om planen här ute på Gamla Ullevi? Den såg väl bra ut då? Ja, jag tycker den ser grön och fin ut. Nu har vi ute och kände på den och kunde känna hur blött det var det, men känslan är att den känns okej. De har ju jobbat förvilt här ute på Gamla Ullevi. Deras vaktmästare, och jag hoppas att planen kommer vara i väldigt bra skick i morgon. Vilket låter otroligt med tanke på hur den ser ut bara för några veckor sedan. Men det är ju någonting som är viktigt för oss i morgon, såklart. Ja, det är klart att vi vill ha bra yttre förutsättningar. Det är klart att vi vill ha bra väder och en bra plan att spela på. Men oavsett så kommer vi att ge järnet, och det tycker jag känns tryggt för oss. Några avslutande ord här inför morgondagen. Vad känner du, Jakob, spontant? Att det kommer bli grymt roligt, tror jag. En match som jag hoppas att alla kommer minnas, och vi ska allt för att vi tar hem det imorgon. Jag kan bara instämma, och vi hälsar alla välkomna, och som sagt, den 12:e spelaren är vi imorgon också. Och det är ni där hemma som är den 12:e spelaren som Hasse pratar om här. Vi hoppas ju att ni tar med er farmor, faster och barnbarn och alla släktingar ni kan tänka er och kompisar där till. Matchen börjar imorgon klockan 16:00 på Gamla Ullevi.
Och det är Karlstad BK som vi möter, som vi sagt flera gånger här idag. Portarna öppnar 15.00 och i supportershoppen kan ni börja redan på tidig förmiddag att shoppa loss. Vi har även Sankta-finaler som ni skulle kunna värma upp med där P99. ÖIS P99 spelar Valhalla där 10.30. Ta en titt där och värma upp med ÖIS hela dagen helt enkelt. Låter bra. Ja. Då ses vi imorgon, va? Ja. Tack. Tack.